Hej Wille, vad kul att du ville komma till oss på XL Byggforsäljare här i Bollnäs. Får gratulera till en fantastisk seger igår. Tack så mycket. Känns det? Ja, det känns bara bra att det var bra match och nu är vi vidare. Och jag trivs i hettan och det är därför jag är här och söker efter bastuaggregat. Vad har du för erbjudan? Vad bra, då har jag kanonerbjudande. Ett bastuaggregat 6 kW från Savotec med ordinarie pris 3,7. Nu 19,95. Det låter jättebra. Mm. Vad föredrar du? Svenskt eller finskt? Finskt ska det vara. Självklart. Jag har 5 stycken i lager och erbjudandet gäller fram till fredag. Så gör som jag. Kom och köpa en bastuaggregat på XL-bygg. Låt oss.